Jag och min herre varit utomlands, just hemkomna. Förstår du, lilla Piktor? Korståget? Precis. I 10 år satt vi nere i det heliga landet, lät ormar hugga oss, flygfän sticka oss, vilddjur bita oss, hedningar slakta oss. Vinet förgift oss, kvinnor nedlus oss, löss uppbeta oss, febrar förmultna oss. Allt till Guds ära. Till Guds ära. Jag ska säga dig att vårt korståg var så dumt så bara en riktig idealist kunde få på det. Det är de pesten var otäckt. Värre än så. Tack ja. Hur man vänder sig med rumpan bak. Stor sanning. Rumpan bak. Rumpan bak. En djup sanning. Här ser du väpnaren Jöns. Han flinar åt öden, flabbar åt herren, skrattar åt sig själv och ler mot flickorna. Hans värld är en Jönsvärld. Trovärdig för ingen utom för honom själv. Löjlig för alla, även för honom själv. Meningslös i himlen och likgiltig i helvetet.